Jobb här. Ja, jag ska säga några ord medan jag går blöt och jävlig på väg till kaffeplatsen, depån heter det. Om ni är eller har varit i en relation, på väg ut i en relation, ni skickar meddelanden till varann och liknande. Till exempel, god morgon. Så gott, godnatt, vad den gäller. Om du alltid har varit den där som har gjort det där, hela tiden konstant. Så vet ju det att du har ju inte gjort det där för att vara dum. Och du har ju inte all energi, all tid i världen att göra saker, utan du gör ju det här på grund av en anledning. Och den tid du lägger ner, den energi du tar med det här, den kan du lägga på helt andra saker. Så att ignorera en sån sak, det kommer att jaga bort den här personen. Alltså inte den du skickar till, utan dig. För du kommer lägga av när du inte får svar. Och får du svar med dålig attityd någon gång, vilket händer i texter. Texter är svårt att bedöma vilken tonläge det är ibland på allting. Och hur mottagaren tar emot saker. Då kan det bli fel. Får du då fel känsla, upplevelse, faktiskt säger du, sen skiter du i det. Då är det över. Kommer du inte göra det igen. Så inse att folk gör det här av en anledning. Lägger ner sin tid, sin energi på att ta kontakt med dig. Eller du tar kontakt med den person du vill vara med. Av en anledning. Lägger energi, omtanke, kärlek på den personen. Helt enkelt. Man slutar till slut engageras och bry sig överhuvudtaget. Så är det. Ha en underbar dag. Tjopar.